Säger man islam så tänker många av oss på arabiska ord, Allah till exempel. Men att det finns många arabisktalande som inte är muslimer och att det är ett av världens fem största språk som talas av ungefär 300 miljoner människor, det pratar vi mer sällan om. En som ska prata mycket om det närmaste tiden är Nadia Jibril, som är programledare för ett program som ska heta Rena Rama Arabiskan. Mm. Så fyndigt. Ja. Som börjar i SVT ikväll i tvåan. Mm. Varför gör du det här programmet? Det finns ju många anledningar till det. Först och främst är det mitt intresse för det arabiska språket som är enormt. Men också det intresset, var det kommer ifrån, det är ganska speciellt. Jag är ju så att säga andra generationens arabisktalande som lever utanför mina föräldrars ursprungskontext. Alltså de är palestinier, så de har pratat arabiska med mig under min uppväxt. Men jag är född och uppväxt här i Sverige. Ja, hur är din arabiska då? Ja, det är det som är så intressant, va? Att jag pratar ju mycket dialekt och inte den här standardarabiskan som man får lära sig i skolan, som förenar egentligen alla arabisktalande som har gått i skolan. De kan mötas, även om man har olika dialekter, så kan man alltså mötas i den här standardarabiskan, den formella arabiskan, den officiella arabiskan. För den kan alla? Den kan alla som har gått i skolan. Men inte du? Men inte jag. Så jag har rest runt med min palestinska dialekt i Europa. Och jag kallar den för min hemmaarabiska. Och i det första programmet så säger jag att i mitt huvud så trängs liksom två personer. För att språk ligger lager på lager när man är flerspråkig. Den arabiska, den palestinska tanten. Och den skånska, den unga skånska. Och ibland så kommer den ena fram och ibland så kommer den andra fram. Det är olika åldrar på språket. Ja, det är det faktiskt. För att jag har ju fått med mig en konservativ. Jag brukar kalla det för en konserverad form av arabiska också. Det är mina föräldrars 60-tals arabiska från Palestina. Och det är också jätteintressant. För när jag träffar unga arabisktalande idag så tycker de ju att jag låter jättegammal. Trots att jag är den där hippa som kommer från Europa. Ja, vad kul. Du, vad har arabiskan för ställning i Sverige? Ja, det är en svår fråga faktiskt. Men jag kan säga så här att det jag upptäckt i serien är att jag trodde att vi i Sverige inte kanske var så bra på att måna om flerspråkighet. Att vi är ett ganska, alltså, ganska homogent land när det gäller språk. Det har inte varit flerspråket så länge. Men jag måste säga att Sverige är ju fantastiskt. Jaha, varför? Ja, jo, för att vi det finns så mycket kunskap i Sverige. Folk är nyfikna. Och speciellt på språk. Jag tänker, nu kan man ju inte jämföra rena rama arabiskan och värsta språket. Men det är ändå intressant att det är två språkprogram. Mm. Värsta språket fick ju så mycket uppmärksamhet och folk var så engagerade. Alltså språk engagerar svensken. Och jag tycker att det är fantastiskt att nu så vidgar vi vyerna lite. Så att det är inte bara de här klassiska språken som vi har lärt oss i skolan som blir intressanta. Men finns det en levande diskussion om just arabiskan i Sverige? Ja, det tycker jag faktiskt. Alltså, så är det här ett lite mindre land. Jag tänker i Frankrike kanske den diskussionen inte är så levande på, alltså, i det offentliga rummet. Jag tänker där finns det större andra frågor. Men i Sverige, det är jättemånga arabisktalande för att vara ett sånt litet land. Så då blir det levande om man säger så. Just det. Vi måste ju titta på ett klipp ur programmet där du blir lite förvånad över hur levande arabiskan är i Sverige. Du talar arabi? نعم انا احكي عربي انت بتحكي عربي انا احكي عربي ممتاز هلا شو اسمك انت انا اسمي ناديه شو اسمك انت فريدريك تشرفنا فريدريك ودوره من ودوره فطر عربي اسكاسا كان صعب يعني عليك تتعلم صعب لا مو صعب يعني ما في شيء صعب اذا تريد يعني تتعلم يعني طب نروح نشرب قهوه ايه طبعا بدي اعرف كمان يعني ليش تعلمت العربي وكيف يلا بينا Fredrik, en supersvenne, har alltså lärt arabiska av sina kompisar. Hur vanligt är det här, tror du? Jag tror inte att det är så vanligt idag. Och så han har ett fantastiskt språkare också. För att han är väldigt bra uttal och så. Så jag tänker att, nej, det är inte så vanligt. Men jag tror att det kommer bli vanligare. Mm. Jag tror att man verkligen lär sig av sina klasskompisar, menar du? Ja, inte bara kanske det, utan det finns ett större intresse för det arabiska språket. Mm. Ungefär som det finns ett större intresse för att läsa kinesiska idag också i Sverige. Så att man, det är regioner som är intressanta för oss svenskar av olika anledningar. Mm. Jag tror det alltså. Men det som är så roligt med honom, med Fredrik, det är ju att
man tycker också att innan, alltså att lära sig arabiska, man var tvungen att ha ett speciellt skäl. Liksom. Man ska jobba på UD eller man ska jobba med flyktingar eller bistånd. Ja. Alltså man ska åka ner och gräva i liksom. Ja. Men han, det jag tycker är så härligt med honom, det är att han visar att alltså, förhållandet till språk kan vara så lustfyllt. Ja. Och just till arabiskan som inte alls behöver vara svårt. Om man vill så kan man liksom. Men den arabiska våren då som har dominerat nyhetsförmedlingen så mycket de senaste månaderna. Vilken roll spelar det tror du? Jo, men jag tror att det liksom har fått oss här i Sverige att se gemen arab eller Mellanöstern och Nordafrika bo liksom som en som oss. En människa som vill ha ett bättre liv och som är villig att kämpa för det. Och jag tänker att då vill man ju kommunicera med en sån person. Mm. Istället för att se dem som krigstokiga personer som bara vill ont. Liksom. Alltså om man verkligen hård generaliserar det som man... De klassiska nyhetsbilderna. Ja. Från konflikterna. Men vad sa folk, arabisktalande människor till dig? Du har ju rest i Europa om att du ville prata språk när de ville prata arabisk vår och demokrati. Exakt, och det var ju ofta så bara, men alltså har ni inte hittat ett bättre ämne just nu? Alltså lite så, vad håller ni på med? Ja. Men det känns också lite som att man blir då svensken på något sätt. Du vet så här, ja men det är alltid intressant med vissa frågor. Du vet så här. Som mossigt. Ja, men min är snarare naiv eller så här, men jag tror att många tyckte också att det kunde vara befriande faktiskt. Mm. Att man helt plötsligt fick prata om någonting som många arabisktalande delar som man kan se som en gemensam sak, det arabiska språket. Och någonting som man ser också som det vackraste man har att berätta om. Fast det är ingen som har frågat om det innan. Mm. Alltså, så att det var ju många som var väldigt glada när vi kom ut och träffade dem. Så upplevde jag det. Mm. Och att de tyckte att det var fascinerande att Sverige tog ett sånt initiativ. Alltså att Utbildningsradion i det här fallet gjorde det. Vad fascinerade dig mest med att göra programmet? Med att göra programmet. Det var väl den resan jag gjorde inom mig själv, men också att jag att bli mer stolt över den arabiska jag hade. Inte känna det här lite så här komplexet av att jag inte kan perfekt arabiska, utan att det viktiga kanske är att kunna kommunicera. Att det är ändå det som är det viktigaste till syvende och sist, om man säger så. Men ja, det fascinerande är ju att det är så många som pratar arabiska i Europa. Alltså det pågår som någon slags... Det finns en slags arabisk språk i parallell värld. Liksom. Tidningar produceras i Europa. Det finns praktiserande muslimer som använder arabiskan som ett språk i sin bön i Europa. Det finns arabiska restauranger. Liksom. Ska du förändra svenskarnas syn på arabiskan i den här programserien? Rena rama arabiskan heter programmet klockan 20:02 ikväll. Så tack Nadia Ebril. Tack.